Då är jag tillbaka och har öppnat en öl så att det här ska flyta på. Så det här ska flyta på. Nej, men det blev en sån sommarhetta igår. Så då köpte vi lite öl. Men jag är inte så van vid att dricka som småbarnsförälder så att det gick inte åt. Inte hit jag skulle. Nu måste jag komma ihåg vart jag ska. Jag tänkte ju att... Jaha. Var det inte det jag var? Jag skulle rädda den där hunden. Trodde jag. Så nu dricker jag en ship full of IPA. Brutal Brewing. Fantastiskt god. Men kom jag inte härifrån? Var det inte här jag var? Let's see the specimen how you asked me for this. Men på riktigt. Det här påminner ju om när jag bevittnade brorsan spela spelet. Efter att jag hade varvat det så försökte jag frälsa alla att spela där. Och då fastnade han precis här och gick runt. Och att jag blev så irriterad när jag tittade på att jag var tvungen att bita i en kudde. Jag la upp hennes limit break så att hon får slåss mer. Det var lite drygt, så jag hade hoppats på att det skulle bli väldigt smidigt nu. Jag fick för mig att jag hade full koll. Aha. Okej. Okay. Paris. Paris? Oh, is that her name? What do you want? We're taking Paris back. Outsiders. Should've noticed it earlier, you. There's not many frivolous things in this world. What are you doing? Are you going to kill me? I don't think you should. The equipment here is extremely delicate. Without me, who could operate it? That's right. I recommend you think things out logically before you make any rash moves. Now, bring in the specimen. Cloud, help! What do you think you're doing? Lending a helping hand to an endangered species. Both of them are on the brink of extinction. If I don't help, all these animals will disappear. Animal? That's terrible. Paris is a human being. You're gonna pay. Barrett, can't you do anything? Alright, step back. Stop!
Where are you oh, my precious specimens. Now such a chance to get Ares. Thanks, Cloud. Ja, varsågod. Kan du gå ut ur den där? Cloud is wrong. The elevator is moving. This is no ordinary specimen. This is a pretty ferocious specimen. It's rather strong. I'll help you all out. Ah, it talked. Det var hunden som pratade. I'll talk as much as you want later, miss. We'll take care of that monster. Somebody take Ares somewhere safe. Barret, take care of her. What's your name? Hojo has a name. Red 13. A name with no meaning whatsoever to me. Call me whatever you wish. Ja, du får heta det. Så. Come on. Okej. Okay. Nu har jag också bio, men den gör inte någonting mot de här som är, den här baseras på poison. Ja just det, det gäller att komma mot bossen för att den föder fram sådana här små mini-pluppar. Se. Och de blir gröna när de är förgiftade. Kom igen nu, Tifa. Sure. Fire, det är bra. Ice var också ganska bra. Men... står inte på den lilla. Men ja, sure. Den var ganska svår. Ändå... lite tid det här. Så. Okej, okay. Lite level up på det här. Talisman. Harris, you're right. She seems alright, in many ways. I have a right to choose, too. I don't like to link things. Who are you? An informed question, but difficult to answer. I am what you see. You must have many questions, but first, let's get out of here. I'll lead the way.
town, so you did come for me. I apologize for what happened back there. I was merely acting to throw Hojo off guard. Now we say there is ain't no need to be in this building, so let's get the hell out of here. If all five of us go together, we'll be noticed. Let's break up in two groups. Ja, det är klart, för man måste vara tre åt gången. Okej. I'll see you later. We'll be waiting at 66. Ja, det var det jag hade min chans. Later. Meet up at the 66 floor elevator. Ja, så det är vi som går. Okej. Då tar vi den. Enemy skill. Det kan vara rolig, har jag för mig. Sense, den gillar inte alls, men någon måste ha den. Wall of fire. Om jag sätter enemy skill på den snubben. Lite cure. Där. Där. Vi väntar lite med den. Okej. Nu springer jag savear. Sparar, som det också heter. Oh. Bolt 2. Det var roligt att man fick anfalla någon gång. Just det. Visst var det den här form av hiss. Där. Den. Ja. Ska jag använda tältet? Ja, jag gör det. Jag gör det. Så sparar jag. Grejen att en annan så här RPG-sjukdom det är att man alltid samlar på sig en massa grejer. Alltså hur mycket grejer som helst, så till slut så kommer man ändå aldrig ihåg att använda det. Så jag försökte ganska nyligen att börja använda prylarna som jag får. No, please don't kill me. I only did what Hojo told me to do. To prove it to you. Here, this is the key card to the 68th floor. Would I be doing this if I was the enemy? Nej. Kanske inte. Jag gillar vändpunkten som kommer här sen. Kommer kommentera den när vi är där. Just nu minns jag inte exakt vad det är som kommer hända, men where are you going? Everyone's waiting for us at 66 floor elevator. Ah, ja, det vet jag väl. Okej. Okej. We'll be right back.
Ja, det var ju smart att sätta. Ja, ja. Samma. Kör vi. Alkohol och Final Fantasy 7 är en jättebra kombo. Faktiskt. Nej, men... RPG-spel eller... Och... Att göra någonting annat, typ dricka kaffe och sånt. En bra kombo. Här behöver man i och sig ränna runt en hel del. Hey, what is it? Okay. Would you press up, please? Turks. Must be a trap. This must have been a real thrill for you. Did you enjoy it? Hello, president. Den andra gången vi möter presidenten. They got you too? Where's Harris? In a safe place. Han tog en klunk öl, presidenten, innan han sa det här. She's the last surviving ancient. Okay. Don't you know? They call themselves the Citra and lived thousands of years ago. Now they're just a forgotten page in history. Citra. That girl is a survivor of Citra. Citra, where the ancients show us the way to the promised land. I'm expecting a lot out of her. The Promised Land, isn't that just a legend? Even so, it's far too appealing not to pursue. It's been said the Promised Land is very fertile. This land is fertile. Then there's gotta be Mako. Mako? Exactly. That is why our money-making Mako reactors is necessary. The abundant Mako will blow out in its own. That is where Neo Midgar will be built, Shinra's new glory. Quit dreaming. Oh really? Don't you know? These days all it takes for you, your dreams to come true is money and power. Well, that is all for our meeting. Det är hans andra möte idag. Jag har märkt att... Come on, out of his way. Hold it. I got a lot to say to you. Jag har märkt att det är många som har min röst i det här spelet. Exakt samma röst allihopa. Förutom Red 13, eller vad han heter. If there's anything else, talk to my secretary. För han har en mörkare röst, en mer så här trailer-röst. Jag vet inte var den kom ifrån, men han får ha den nu. Okej. Okay. Can we get out? Leave it to me. Cloud, you're so brave. Huh? Wow. Jag undrar hur det är för hunden som är precis som att jag undrar hur Red 13 Grandpa. Okej. Okay. Grandpa? Grandpa? Okej. Okay. What's so funny? Nothing. Nej, men det är faktiskt en väldigt... Det är också en gripande historia i det här spelet som jag inte kommer... ta upp. Um.
Men det är den där hundens rötter. Cloud, are you there? Aris, you safe? Yeah, I'm alright. I knew the cloud would come for me. Hey, I'm your bodyguard, right? Ja, just det, vi måste bli påminna om det också så att vi inte glömmer bort den här relationen vi har med Aris. The deal was for one date, right? Ja, de är också lite... De är på G, liksom. Oh, I get it. Säger Tifa då. Tifa? Tifa, you're there too? Excuse me. You know, Aris, I have a question. What? Does the Promised Land really exist? I don't know. All I know is the Citra were born from the planet, speak with the planet, and unlock the planet. And then the Citra will return to the Promised Land, a land that promises supreme happiness. What does that mean? More than words, I don't know. Speak with the planet? That's weird. Det sa han inte, det la jag till. Just what does the planet say? It's full of people and noisy. It's full of people and noisy, that's why I can't make out what they are saying. It's full of people and noisy people. Okay. You hear it now? I only heard it at the church in the slums. Mother said that Midgar was no longer safe. That is my real mother. Someday I get out of Midgar, speak with the planet, and find my promised land. That's what Mom said. Okay. I thought I would stop hearing her voice as I grew up, but... Okej, så Promised Land som paradiset, ja. Dit kommer du ju. Kan man anta då. Jag skiter i Barrett. Vi sover bara så att storyn går vidare. Så, nu har någonting hänt. Den här vändningen gillar jag skarpt i spelet. Då när jag spelade första gången. Alltså innan man visste vad som har hänt. The door's open. When did it open? Så ligger det liksom. What happened? Alltså musiken gör väldigt mycket i det här spelet. Det är... Tifa, wake up. What's wrong? Something's wrong. Look outside. I wonder what happened. He should have the key on him. Come on, Tifa, get Aris. I'll go help Barrett and the others. Barrett, Red 13, come with me. Something's wrong. Jag kommer kalla den här hunden för Red hädanefter. How do you get in? Oh, why is the door open? jag kommer väl inte in där, nej. Okej. What the hell's going on? No human could have done this. I'll go on ahead. Well, you do that, Mr. Trader Voice. I'll clean up back here, so you guys go ahead and don't get caught by Shinra.
Jag märker hur vissa röster som har låtit annorlunda också glider till att bli min röst. Come on, let's follow Red. Yes, let's do that. Jo, när det var här min bror fastnade när han skulle spela spelet och jag blev så irriterad att jag var tvungen att bita i en kudde. För han fattade inte vad som för mig var uppenbart eftersom jag hade varvat spelet. Att man måste följa blodet, så han bara sprang runt och blev anfallen tills han dog och blev game over. Och det var det värsta jag sett i någon som har spelat Final Fantasy 7 och blir game over, liksom. Come on. Okej. Okay. Genova specimen. Looks like... Okej, okay. Han måste ha trailerrösten. Genova specimen. Looks like it went to the upper floor using that elevator for the specimens. Okej. Okay. Vi följer. Det är väldigt stämningsfull musik. Så följer man blodet ju. Men... Ja, just det. Så får vi slåss i den här sorgen också. Ja, nu Aris med. Aris är med och slåss. Nej, hon är så klen. Men what to do, what to do. Alltså jag gillar ändå fienderna i spelet. Det är bara någonting. De är så weird. Det är så weird fiender. Det är så bubbleheads och grejer som dyker upp som inte hör hemma i en sån här välfungerande organisation. Eller välfungerande, men en organisation. I ett sånt här komplex. Jag tar och sivar över den första där. Så. Okej. Okay. Spring. Så. It looks like it leads up. Till och med, alltså det, den här hunden säger till och med vart man ska gå. Nej, jag förstår varför jag var tvungen att bita i en kudde. Man ser så tydligt vart man ska gå. Och det är liksom... Jag hade fortfarande bitit i en kudde om någon hade fastnat där. Min dotter vaknade till där. Hon brukar sova oroligt i början av kvällen. Jag trodde den skulle vara klen mot eld. En stark Ove. Halvstark. Lite Phoenix down. Ett lite snabbt, det är, alltså, det är så uppenbart. Det är så... Det är liksom bara att följa det här. Ja, jag kan säkert plocka med mig grejer och prylar som ligger och dräller i kistor och sånt. Det minns jag faktiskt inte, men nej, jag ska försöka skynda på hela tiden. Inte för att jag nödvändigtvis har bråttom med att köra spelen jag spelar, men det är för att jag har spelat det här förut. Och skulle jag till exempel spela en uppföljare, säg 8, som jag är lite sugen på. Även om jag en gång i tiden tröttnat på 8 redan från början. Så då skulle jag nog köra ett långsammare gameplay och ta mig igenom det. Att jag har inte spelat det. Eller 9. Jag har ju flera stycken Final Fantasy som jag har köpt på mig när det har varit 3. Enbart på grund av den här bloggen. Men eftersom jag har klarat 7 så känns det som att jag vill bara köra den här. Som jag tycker, ja, det var en save poäng där. En save point menar jag. Save poäng. Nej, men vad sa jag? Jo, jag vill bara ta mig till blomsterflickans död, som jag har döpt mina inlägg till.
För att det är, just det, det är en punkt i spelhistoria som är liksom viktig. Jag tror det är många som skulle hålla med om att det är första gången de gråtit eller åtminstone fått en klump i halsen till ett spel. Jag tror att det är få som skulle kunna komma ihåg ett spel som är tidigare än Final Fantasy 7. Level up på Ares. Ja, jag har inte möjlighet att ta med Barrett. Det kommer bli en bossfight här nu. Här, nu ska vi se. He's dead. The head of Shinra is dead. Yep. Then this sword must be... Sephiroth. Sephiroth is alive? Looks like it. Only Sephiroth can use that sword. Who cares who did it? This is the end of the Shinra. Please don't kill me. What happened? Sephiroth came. Did you see him? Did you see Sephiroth? Yeah, I saw him with my own eyes. You really saw him? Would I lie at a time like this? I heard his voice too. He said something about not letting us have the promised land. Then does that mean the promised land, it really does exist and that Sephiroth's here to save it from Shinra? So he's a good guy then. Save the promised land, a good guy? No way. It's not that simple, I know him. Sephiroth's mission is different. Rufus, son of a bitch. I forgot about him. Who's that? Vice President Rufus, the president's son. Har jag bara glömt att nämna honom tidigare? Damn. Okej, så hans pappa ligger död. Rufus pappa alltså. Kan jag ta med Paris? Jag behöver någon som är bra på avstånd. Min science warriors. Okej, skitsamma vad de säger. Ja, nej, vi behöver komma ut härifrån. So Sephiroth was actually here. By the way, just who are you? I'm Cloud Exonian, first class. I'm from Avalanche. Me too. A flower girl from the slums? A research specimen. What a crew. Well, I'm Rufus, the president of Shinra Incorporated. You're a president because your old man died. Correct. I'll let you hear my inauguration speech. Father tried to control the world with money, and that worked for him. The people believed that Shinra would protect them. Work at Shinra, get your pay. If terrorists attack, the Shinra army will help you. It looked perfect on the outside. But I do things differently. I'll control the world with fear. It's too much to do it like my old man. A little fear will control the minds of the common people. There's no reason to waste good money on them. He likes to make speeches just like his father. Get there out of the building. What? I'll explain later. Barrett, this is the real crisis for the planet. The hell's that supposed to mean? De står och skriker till varandra så. I'll explain later. Just take my word for now. I'll go after I take care of him. Alright, Cloud. Okej.
hoppas inte att jag åker på stryk nu, för då måste jag börja om ifrån. Cloud, I just thought of something. Jag måste ha lite öl. I'll wait for Cloud. Everyone get to the elevator. Yes. It's going to get pretty ugly from here on. We should check on our equipment. Cloud and Tifa's materia. Leave it. Okej, men jag kan i och för sig spara här nu. Ja, men snälla. Finns det någonstans att spara här då? Kan jag komma runt? Nej. Ding ding. Nej. Ja, det är den här. Så jag, tänk om jag förlorar alltså. Jag får inte förlora. Ja, jag har med mitt Barrett här i alla fall. Det är bra. Han kan skjuta på oss. Jag tror inte att den här hunden når. För att han kanske gör det ändå. Grenade. Det är därför man har grenades. Jag såg inte om han missade. Nej, can't reach. Okej. Big shot. Det hade varit bra med lite magi här, men det tänkte jag inte på. Jag trodde inte den här striden var nu. Jag har med mig en healer i alla fall om hon når sin limit break. Sen har jag potion, så att jag kommer ju klara den. Det är bara frågan om hur lång tid det ska ta. Och den skjuter ju bara på. Ja, men snälla, tack. Nej, Paris måste anfalla. Sen sitter. Säg att det var sista. Nej. Nej. Jag får börja hela. Okej. Sånt här är det. Ja, i och för sig, det är vad det är. Jag önskar att jag hade bättre förutsättningar. Så här går det när jag tänker att jag ska vara snabb, så blir det så här istället. Har det någonting mer av den här? Det synes. Hur lång tid tar det för hennes limit break? Ares.
Står man här, undrar om jag har tagit någon defend på honom utan att tänka mig för. Det är mycket möjligt. Så. Firar vi med lite öl. Ja, den satt jag i språngstrupen. Damn it. Kom igen nu, jag måste hela honom. Använd din kanon så att jag vet vad som händer. Han måste vara skyddad ändå. Det skulle vara så surt att förlora det här helt plötsligt nu. Så här. Jag tror att det är en lång strid. Kom igen nu. Det är kört. Säkert kört. Nej. Tack. Men hon sover ju. Kommer inte kunna använda sin. Jo då. Kanske. Kanske. Ah. Kom igen nu. Jag gillar ändå när striderna blir så här, det blir liksom på något sätt ganska intensivt och det är på håret lite ibland att man... Jag har ju i och för sig Phoenix Down och grejer så att jag klarar mig. Men alltså det är ju på tok för mycket grejer jag använder för den här striden ändå tycker jag. Så... Så här svår ska den inte vara. Det är, alltså jag slåss ju i princip med en snubbe. Så har jag två healers. Ah, kom igen nu. Jag trodde att Aris sov, men hon är förgiftad. Okej. Tack, äntligen. Nu kommer jag säkert någon ny grej. Nej då. Mindblow, men den är... Jag tror att den tar bort... Okej, ja. Nej, nu kör vi. Men om jag förlorar den här, då måste jag ta om allt. You want the promised land in Sephiroth? That's right. Did you know that Sephiroth is an ancient? Whatever. I can't let either you or Sephiroth have the promised land. I see. I guess we won't be allies. Okej, snappy dialog. Gött att ha en hund som sätter upp en barriär för.
Vi har bort den där barriärhunden. Tack. Han tyckte det var kul att jag dödade hunden. Okej. Okay. Ja, alltså det är spelet om de här karaktärerna. Jag har sagt att man kan förstå varje karaktär i spelet. Det är inte riktigt sant. Jag menar, de här Shinra, det här företaget Shinra kan man inte riktigt förstå. Men man kan förstå Sephiroths driv senare i spelet. Man kan förstå... I stora drag kan man förstå. Man kan förstå det här som ett företag liksom. Men att de är så genomonda. Det är ju det. Att han säger sina planer. Nej, men jag ska köra. Jag ska styra med förtryck. För det och rädsla. Det är bra grejer. Och jag står för det. Så. Ja, det är väldigt tydliga antagonister. That's all for today. Okej. Okay. Så flyger han iväg med sitt shotgun. Rufus. Tack. Protect Mr. Carnsource. Okej, okay, kan jag använda? Jag tror att någon av dem är den kan anbringa. Sånt här grejer tar jag alltid på Spirit, ska jag ge till någon annan sen. Jag kan ta så. Nej, men sådana här som höjer egenskaper ger jag alltid till den jag tror är huvudkaraktären, för att det är den jag då tänker mig kommer klara sig till slutet av spelet utan att försvinna. Särskilt efter det här spelet, för här blev jag, efter Final Fantasy 7, så blev jag väldigt osäker på när jag spelar liknande spel att, men shit, jag vet inte vilka karaktärer som kommer vara med kvar vid slutet liksom. Det ska vara ännu surra att förlora mot de här. Men nu har jag i och för sig sparat. Men ta livet av dig då. Where's Rufus? I can finish him. This is gonna get complicated. I'll go on ahead. Nu ska jag se, jag ska stoppa in en snus, för det måste jag. What the fuck? We're surrounded. If I was alone, this wouldn't be a thing, but I got a reputation to protect. Yeah, you do. You all get out while you can. It's not you they're after, it's me. Yeah, well, that ain't happening. You got caught up in this overbody, and now it's my turn to help you. Okay, playtime's over, jackasses. Thank you, Mr. Barrett. You call him Mr. Barrett? That don't sound right. Well then, if you are through talking, may I suggest that we think of a way to get out of here? Huh? Oh yeah. Yeah, you're cold man. You're cold man, just like someone else around here I know. Did you say something? Not a thing?
So what are we gonna do? Barret! Pratar jag för högt där? Nej, okej. Okay. Vad som blir extra pinsamt med att köra replikerna här är ju att min fru går omkring här. Tifa, where's Cloud? Everyone over here. Huh? What's up? Where's Cloud? He's coming. Hurry, hurry. Down. Så idag hade spelet inte ens varit snyggt om det var i den här grafiken. Under själva spelet. Jag är lite nyfiken på remaken av det här spelet. Jag tror att det släpps i år. Yes, nu ska jag se om jag lyckas med det här då. Jag tror att det är som att save your friends in track. Switch, okej. Vilken är switch? Switch. Är det den? Ah, okej. Den. Den. Ja. Nu kör vi. Ja, just det. Ah. Det här har alltid varit kass på. Det går fruktansvärt där. Så fruktansvärt dåligt. Så det värsta är att jag börjar fokusera på en av dem och sen... Sen tappar jag fokus på alla andra. Want a piece of this? Vad med! Kom igen. Det är en framför här också. Ah. Sånt här gillar jag ändå att det kommer in i spelet som lite som en transportsträcka liksom, en bokstavlig transportsträcka. Men att det blir liksom ett gameplay av det liksom snarare än ett prata med den eller prata med den gör det så här tråkiga saker. Det här är ändå form av arkad känsla. Okej. Okay. Nu ska vi slåss mot en boss igen. Bra att Tifa gör. Slår ner den med närmarna. Eller försöker. Nu ska vi i alla fall, nu är jag på bra humör att fiska äntligen utifrån Midgar, ut i världen. Vi närmar oss Aeris.
öde. Jag har inte sagt så mycket om det. Man har liksom inte fortsatt bygga den relationen till Aeris. Annat än att man har räddat henne ifrån det här företaget. Man har liksom inte... byggt vidare på relationen, men det behövs kanske inte mer. Nu vet man liksom att det där är den typ en tilltänkt flickvän till huvudkaraktären. Man tänker typ att det här är en relation som kommer att utveckla sig på något sätt. Och that's where we are just nu. Så att... ja, det är där vi är med Aeris. Men sen är det ju också, det lägger ju också till ett filter första gången man spelar spelet. Helt klart att ja, då vet man ju inte, då visste jag ju inte vad som skulle komma. Shit. Bra att AI är ganska kass ändå, att den inte ger sig på den svagaste. Bäst att hålla. Hon måste hållas vid liv. Kommer katten förbi här? Hej Missingen. Missingen från Hisingen. That's all she wrote, skulle jag vilja säga. Men så blev det inte. Pinsamt. När jag lägger en sån punch. Eruptive bolt. Attack. Alltså jag gillar, alltså Final Fantasy, det är någonting med miljön och den här gamla typen av... Det är väldigt lekfulla strider. Striderna är väldigt lekfulla i sig. Liksom. Det händer så mycket. Och med det här systemet där striden... Man kan inte sitta och tänka hur länge som helst för man blir anfallen. Så man måste göra allting ganska... Man kan i och för sig ställa in det, men jag gillar just att ha den stressen. Att... man måste vara snabbt tänkt liksom. Man kan ställa in det på turn-based. Well, what do we do now? The virus is live. I have to settle the score. Vet vi ens vad han har för motiv att ge sig på The virus? Will that save the planet? It seems so. Man har inte sett om de har någon beef. Det var lite glitchy. Vad man vet om Cloud är att han såg upp till Sephiroth innan han joinade Soldier. Man vet att Tifa hade en beef med Sephiroth. Han skulle rädda sin pappa. Det är väl allt man vet. Then I'm going. Ja. Har jag missat någonting eller? I'll go too. There are things I need to know. About the ancients? Many things. I guess it's goodbye, Midgar. Good night, Midgar, wherever you are. Okej, så då har vi äntligen lämnat Midgar. Fast jag gillar i och för sig
jag gillar det avstampet när jag spelade första gången och upptäckte världen utanför. Då blir det ju skitstort och tänkte, men hur stort kan det här spelet vara? Om there is mom to go somewhere safe, so Marlene should be safe too. Yeah, she should be. She said she didn't want to stay in Midgar anymore. Maybe it's for the best. I guess this is the start of our journey. I don't know, but I don't have anywhere else to go, so I guess it doesn't really matter whether I like to travel or not. You know what? This is the first time I've ever left Midgar. Really, are you worried? A little? No, maybe a lot. But I have bodyguard, right? Ja, det är tredje gången du säger det. I'm going back to my hometown. I'll go with you as far as that. Then, let's go. We need a lead for our journey. Of course, that could only be me. You think so? I think it should be Cloud. Damn, alright. Go northeast to a town called Calm. If something happens, we'll meet up there. Northeast. Besides, we can't all be strolling around out there. It's too dangerous. Let's split into two parties. Yes. Men, alltså... Ja, eftersom jag ändå ska bara ta med henne till hennes end of the road. Så tar jag med henne. Och... jag gillar hennes specialare, så jag tar med henne också. Hennes limit. Thought you'd do that. Later at calm. Okay. Later, skater. Okay, let's go. Så det här gänget skulle jag inte ha valt annars, om det inte var för just den här resan jag ska göra. Ja, jag kan säga vad när som helst, så jag tänker göra det och dela upp den här videon. Nu har vi lämnat Midgar och resan ut i stora, stora världen tar sin början. Ja, just det, så jag ska bara kolla kontrollerna. Kartan på Monuf, så... ja, bra. Då vet jag vart jag ska. Yes. Så... tack för att du fortfarande tittar, eller för att du har droppat in och tittar. Jag tar och savear här och så ses vi igen, hoppas jag.